Dagens vansinne. 17 oktober 2020, 2023. Terrordåd utreds i Bryssel. Två svenska medborgare sköts till döds och en skadades allvarligt i Bryssel under måndagskvällen. Händelsen utreds som terrordåd. Ja, det var ett terrordåd och inget annat. Punkt. Det är fruktansvärt. Det är ett fruktansvärt dåd och mina tankar går till de anhöriga. Vi står i nära kontakt med Säkerhetspolisen och belgisk polis, säger Anders Thornberg, rikspolischef. Skottlossningen inträffade klockan 19.15 på måndagen, ungefär en och en halv timme före Sveriges EM-kval i fotboll mot Belgien i Bryssel. Efter dådet höjdes terrornivån i Bryssel till den högsta på skalan och säkerheten skärptes i centrala Bryssel. Den svenska Säkerhetspolisen följer utvecklingen. Terrorhotsnivån i Sverige höjs nyligen till en hög nivå, en fyra på den femskaliga, femradiga skalan. Den bedömningen ju, står fast. 16 oktober 23.40 brandnacka. Nacka. Två anlagda bränder i ett garage. Polis larmas till en pågående brand i ett garage i Fisksätra. Ovanpå garaget ligger lägenheter. Men branden begränsas till garagets fasad och är snabbt släckt av räddningstjänsten. Beslut, att ta, beslut tas om att skriva en anmälan om skade, skadegörelse genom brand då branden misstänks vara andagd. Det är klart att den var anlagd. Vad, vad trodde ni? Klockan 03.32 inkommer ett nytt larm om brand på samma plats. Även denna brand misstänks vara anlagd och leder till en anmälan om skadegörelse genom brand det finns ingen misstänkt. Självfallet så är det andagda bränder. Var inte så naiva. 2023, 10, 17. Åtta års fängelse för å, åtskilliga sexualbrott. Praktexempel på, på bra samarbete. Allt började med en anmälan. Nu döms en man till åtta års fängelse för 38 sexualbrott. Alltså 38 sexualbrott mot totalt 12 barn. Vi är väldigt glada över det valde att anmäla, säger Simon Nitz, utredare på Groominggruppen grupp, i Region Stockholm. Utredningen pågick i drygt ett, ett år och det finns mer att läsa på polisens hemsida. Det var väldigt långt. Alltså sådana här individer, ska ju, om de är av utländsk härkomst, så ska de inte finnas i Sverige. Och, och, och jag menar, åtta års fängelse. Åtta års fängelse för det här. Det ska vara livstids fängelse som det är i andra länder när det sker sådana här saker. Exempel som vi har tagit upp tidigare. Som i USA. I vissa stater i USA. Och många andra länder som har hårdare straff. De ska in i fängelse och aldrig någonsin komma ut igen, ska det vara så jävla svårt att införa det. Titta bara på Turkiet exempelvis också. Där är det riktiga fängelse. Många andra länder för den delen. 16 oktober, 17.13. Rån, rånförsök, Vänersborg. Bakom. Kulturlagret har en man i 20-årsåldern utsatts för ett rånförsök. Han uppger att fyra till fem maskerade män, varav en med kniv, försökt råna honom på mobiltelefonen. Det fick tag på telefonen, men kunde, kunde ta tillbaka den och, och springa ifrån platsen. Han fick ett slag över kinden i samband med rånförsöket, men ska inte ha några större skador. Polisen är på plats och söker i, i området, men ännu har ingen gripits. En anmälan om försök till grovt rån kommer att upprättas. Efter förhör med inblandade framkommer det att ytterligare två killar i 15 till 17 ålder och var målsägare vid råntillfället. Inga personskador, men tre anmälningar och en gällande rån samt två gällande försök till rån har upprättats. Fortfarande är ingen misstänkt. Nej, det är inte lätt för polisen. De har följt upp och nu ska de hålla ögonen... Säkerhetspolisen ska hålla ögonen på terrorister även i Sverige och runt om i... Ni vet vad som hände i Bryssel. Fruktansvärt. Fruktansvärt. Det finns inga... Ingen som låg någonsin... Någonsin pardon, pardon för så, sådant. Det var väl för väl att den här individen blev ihjälskjuten utav utav Bryssels polis polisen i Bryssel. Alltså. Och det skulle de göra här i Sverige också. Självklart. Varför ska de stå och tänka på om de ska dra sin pistol eller inte sitt tjänstevapen? Det är bara att använda det. Töm magasinet. Det var bra jobbat utav de där poliserna. Bra att såna, så ska de tas. Men det var fruktansvärt det som hände. Och allt brott som händer i Sverige här också för den delen. Det har hänt terrororganisationer, terror saker terroristangrepp här i Sverige också, skulle jag ha sagt. Och det här har ju det det många varnat för att så här kommer det bli och det är inte slut med det här ännu. Okej, okay. jag ska bara säga så här att det blev ju ingen Dagens Vansinne på, i måndags. Det är för att jag hade så himla mycket annat att göra, Att ta tag i. Så jag får be om ursäkt för det. Men jag hoppas att jag ska kunna fortsätta och göra dagens vansinne. Men det är inte säkert. Så ta det inte för givet. För det är många andra videos som, som jag håller på med, många andra projekt också faktiskt. Det låter, men det är sant. Okej. Okay. Prenumerera det gratis och tryck på klockan där nere så får ni ny nya anvisningar. <hör> och är det så att ni vill swisha en för att stötta kanalen min, så gör det gärna till, till 07 39 44 8241. Men som jag envetet säger, envetet säger, det är inte nödvändigt. Ja, det är en sorges dag nu runt om i hela världen. Det är förfärligt det här. Ja, ja man blir både ledsen och väldigt förbannad givetvis. Och regeringarna försöker att göra någonting åt saken men har de lyckats tycker ni? Det tycker inte jag. Vi säger så. Hej då.